Jag står här med Jesper Lindstrand som är lärare i golvläggningar på Kista. Och varför tycker du att man ska bli golvläggare? Det är ett bra yrke, bra betalt, stora möjligheter och kul att tjäna pengar. Vad kan man specialisera sig som inom yrket? De flesta eleverna hamnar antingen på en firma där man kanske håller på mycket med trä. Eller att man hamnar på en firma där man kanske lägger mycket matta, våtrum. Specialisering i sig, det är väl där man brukar hamna.